När alla fickor och grejer här är förberedda, ni har satt på era bindningar och ni har fått på fickorna utanpå sidstyckena, ni har fått på själva borden och det är på ytterfickan som ska vara fram. Så ska vi börja montera allting nu. Vi lägger sidfickorna åt sidan för de behöver vi inte än. Jag har sytt på fickan där vi har med blixtlåset som ska sitta på den sidan där själva säkerhetsnålen sitter. Nu är det jätteviktigt att ni har den och att ni har koll på vad som är upp och ner eller fram och bak eller vad man nu vill kalla det. Så säkerhetsnålen, den jobbar vi utifrån just nu. Så den sidan där säkerhetsnålen sitter, där ska fickan sitta där vi har med blixtlåset. Och jag visar på sidan, fickan som sitter på andra sidan hur ni ser på den, för man gör på samma sätt. Ni har gjort markeringar ner flera omgångar, så. Där fickan ska sitta, där lägger ni den mot den markeringen. Lägger ni botten på fickan, längs med den kanten. Syr fast den med en kvarts inch. Viker upp fickan så den kommer upp. Och den ska då vara centrerad mellan de här markeringarna som ni har gjort där banden ska sitta sen. Så mitt emellan och längs med den linjen, en kvarts inch och viker upp den. Och tänk er nu att det är den fickan vi gör som är med blixtlåset. För att denna fickan ska ni inte göra från senare. Och sen syr ni fast den med smal sömsmån i sidorna och en kvarts inch upp. Och när ni då syr den kvartan där, så innebär det att ni döljer sömmen ni har på insidan, så den kommer ni inte märka av sen. Utan smal sömsmån på sidorna, en kvarts inch upp och smal sömsmån på nästa sida. Säg en gång till att det gäller den. Men det gäller som sagt blixtlåsfickan ni gör nu. Men ni gör den på samma sätt. Men det är den här fickan ni håller på med nu, där ni ska vika upp och så vidare. När den fickan är på plats, då vänder vi på hela stycket. Så du har fortfarande sytt den andra sidan. Då ska vi sy på det som är meshfickan. Då har vi en ritad linje som vi har gjort fortfarande i kanten här. Där ska den ligga längs med den kanten. Och upp i båda sidorna. Där är lite som vi ska renskära på själva meshen där. Nu ska den sys fast från kortsidan, smal sömsmål. Ni ser fast den i ytterkanten. Och då ska den sömmen, om ni följer och syr som det står längs den, så kommer den sömmen att hamna precis i underkanten på er ficka där. Är det så att ni kommer upp och syr på fickan, sprätta och så syr den precis nedanför så det blir snyggt på utsidan. Men det gick bra att sy det om man följer linjen. När den är på sig där så ska vi göra den andra fickan som är invändigt. Den som bara är i tyg. Då har vi en ny linje som ni följer. Måtten står i mönstret precis som vanligt. Den ser ni också fast med en kvarts inch sömsmån. Ni pressar upp den. Men sen viker ni tillbaka den igen. Och sätter fast den med klämmor. Så den sitter där och inte hamnar i vägen för när ni ska sy på den andra fickan nu som vi ska göra på framsidan. Utan vik upp den så att den inte kommer i vägen. Ni kan sätta säkerhetsnålar eller vanliga nålar om ni vill det också så att den verkligen är borta. Vänder på stycket igen. Ni tänker på att vi har säkerhetsnålen på det hållet så fickan hamnar på rätt håll här. Nu kommer vi att sy fast den här fickan jag visade på innan. Och då gör ni samma, lägger den längs linjen, syr fast med en kvarts inch. Den kommer då att hamna i samma söm som ni sydde fickan på insidan. Om ni har sömsmånarna rätt. Syr den där alltså, centrerat mellan där vi ska ha remmarna. Viker upp den och syr fast den. Smal sömsmån i sidorna på denna sidan också och en kvarts inch upp.
Nu har jag inte sytt den sömmen, men ska göra det. När det är gjort, vänder vi på hela paketen igen. Och viker upp vår ficka som vi har på insidan. Syr fast den med smal sömsmån i sidorna och en kvarts inch upp nerifrån. Det jag inte kommer ihåg om vi sa i förra filmen var att man skulle sy i de här sömmarna här uppe. Ni har gjort en markering, en bit ner från ovansidan. Den ska ni bara sy rakt över, både den sidan och den andra. För den kommer göra att man får en snygg vikning av väskan när ni är klara sen. Så missa inte att sy den sömmen,